Idag så ska vi ut och åka bil med två stockholmare. Två unga stockholmare, en från Trångsund och en från Huddinge. Pratar såklart om Fredrik Karlström och Marcus Davidsson. Så vi ska se om de är redo att åka med i dagens carpool. Det ska bli jättespännande att lära känna de här bubbliga, glada killarna. Välkomna! Tack. Tackar. Mackan, vi börjar med dig. Hur kommer det sig att du liksom... Det är första gången du är utanför Stockholm. Mm. Eller, nej, inte utanför Stockholm, men... Och spela hockey. Ja, ja precis. Nej, men jag tyckte att Växjö verkar vara en väldigt bra förening att kunna utvecklas i. Och sen så visste jag ju att många av mina kompisar skulle gå hit. Mm. Bland annat Carla. Och så kände jag David, Bernhard sen innan och Linus Högberg. Så jag trodde jag skulle trivas bra här. Och ja, det kan jag säga att det är alltid jättebra här. Mm. Så. Hur länge har ni känt varandra? Länge. Ja. Vi har alltid mötts när vi varit små. Mm. Man har alltid vetat vem den andra är. Och sen så har vi spelat lite juniorlandslag ihop. Mm. Så det har blivit att vi har lärt känna varandra på den vägen. Är ni lika gamla? Ja. Så. Vi var konkurrenter när vi var små. Ja. Vi Trånka mot Nacka, ja. Det var lite derbyn alltså. Ja. Mm. Men ni har släppt rivaliteten nu, eller? Ja, nu är vi i samma lag. Så. Jaha, nu är vi kedjekamrater. Så. Ja. Vi får nog släppa den där rivaliteten och försöka samarbeta. Fredrik, hur kommer det sig att du liksom hamnade i Växjö? Ja, men jag håller väl med Mackan där lite. Att det var, man har ju sett hur, alltså, vad de har gjort med unga talanger tidigare. Och, alltså spelare och så som har trivts här jättebra. Och så snacket jag hade med Evertsson när jag kom hit lät riktigt bra. Och så jag trivs jättebra, så jag kan inte säga att jag har gjort ett dåligt val heller. Så att det känns jäkligt bra. Men nu är ni båda SHL-spelare trots att ni inte är så gamla. Mm. Är det liksom, stannar ni upp ibland och känner så här, det här är ju rätt bra? Nej, jag tycker inte att man gör det. Alltså. Jag tror om man har kommit så här långt. Så alltså liksom, jag tror alla hockeyspelare i princip är så att man vill konstant framåt. Mm. Så oavsett vart du liksom är så tror jag liksom du har ju nästa mål framför dig. Mm. Och du är inte nöjd förrän du tar dig dit. Vad gör ni när ni ska slappna av från hockeyn då och göra något helt annat? Jag drar ut och fiskar då alltså. Mm. Det är terapi alltså. För vad fiskar du helst då? Eller är det bara liksom allmänt fiska? Nej, jag brukar, i Sverige brukar jag fiska gädda. Mm. Vad är rekordet? Jag har en på 8,5. Mm. Det är inte så dåligt. Nej, men det ska ändå putsas upp lite. Var ni bra i skolan? Jajamän. Jag var bra i grundskolan. Innan det blev liksom så här seriöst. Då. Innan X och Y kom in. Ja, exakt. Innan alfabetet skulle bollas in i matematik. Här. Jag saknar skolan alltså. Jag tyckte det var så jäkla kul att komma dit och träffa alla polare varje dag. Då har ju du ändå ganska trevligt yrke. Komma till en hockeyhall, göra det man tycker är roligast. Ja, precis. Träffa polarna där. Ja, men just känslan av att typ ha en uppgift eller någonting och så liksom om man gör den och lämnar in den och så får man liksom bra, alltså bra feedback, har man gjort det bra. Mm. Det var skön känsla. Skönt att gå in efter prov och veta att man har fått A liksom. Det var fint. Men ni tillhör ju ändå liksom den unga skolan i omklädningsrummet nu. Vilka ser ni upp till liksom och vad lär ni er när ni kommer till eran dagliga verksamhet där uppe? Alltså jag skulle säga att de lär sig av oss mycket. Ja.
Ja, de får liksom släppa lös lite. Det är, ja, alltså kan inte vara så tråkigt. Man kan inte ha de här rutinerna så exakt. Alltså de blir typ så här på nytt födda när vi är där. Ja. Skulle jag säga. Så det är ni som ger mer? Ja, jag skulle nog säga det alltså. Ja. Men jag håller med i det alltså. Fan. Vem jobbar ni mest med att föda på nytt? Nej, men alltså jag sitter bredvid Marre nu. Mm. Och jag känner alltså direkt liksom så blev han, alltså han blev på nytt född och så blev vi med. Alltså han är så sprallig alltså. Ja. Jag älskar honom. Ja. Fast han är riktigt rutinerad alltså. Mm. Han har ju sina rutiner alltså in i ryggmärgen, men de där kan jag nog ta svänga lite på sen. Du ska direkt in och börja liksom rucka på en rutinerad målvaktsrutin. Ja, men jag tror han behöver det ibland alltså. Ja. Men är det så att målvakterna har lite mer rutiner än de andra? Ja, det känns så. Alltså, överlag så målvakter brukar vara väldigt... Alltså, de har ju så stor press på sig. De behöver ju vara liksom bra varje match. Mm. Är de dåliga en match så märker ju liksom hela arenan det. Mm. Sam, huvudtränare. Mm. Ja. Hur är han? Han är vänlig. Ja. Och är lugn. Mm. Alltså, jäkligt så här, alltså hockeykunnig. Mm. Alltså, ja, men det är exakt. Han kan mycket... Det känns tryggt liksom. Alltså när om han ger en feedback så känns det som att det är liksom... Ja, men allt som han... Och allt som han säger är ofta spot on liksom. Vem är det som bjuder mest på sig själv i omklädningsrummet då? I omklädningsrummet? Mm. Alltså Karl är en kandidat, absolut. Det är, det är därför du sitter tyst, du bara vill vänta in det liksom. Han ville höra det här, ja. Alltså, han är så vidrig. Nej, jag satt och tänkte på... Alltså, du satt och tänkte på dig själv. Nej, ska jag säga mitt egna namn? Nej, verkligen inte. Jag hävdar att vi, alltså, just nu har vi ett sånt alltså, lag som, det är liksom så här... Man ger ju och tar, alltså alla ger och tar lite så här. Mm. Alltså jag tycker alla är... Ja, det känns som att alla kan komma med liksom, ja, allt möjligt. Ja. Det händer mycket omklädningsrummet liksom. Mm. Hörrni, ni har ju fått lägga till era favoritlåtar på min lilla spellista här. Mm, det finns en del och alltså en del favoritlåtar. Ja, så det var svårt, men vi tog bara någon. Hur kom du fram till ditt val då? Nej, jag brukar få en bra feeling av den liksom. Jag har lyssnat den mycket på somrarna när man åker iväg upp till landet eller när man ska iväg på någon resa med kompisarna. Mm. Och låten heter ju då Men bara om min älskade väntar. Mm, jag har inte hört den innan. Nej, alltså. Det är fan katastrof. Om idag inte var en ändlös landsväg. Kanske hört den. En vild och krokig stig. Om imorgon inte kändes så oändlig, då är ensamhet ett ord som inte finns. Nu är perfekt väder och så åker man här liksom. Så är det lite så här det ska vara va. Du känner ändå att... Ja, men jag... Du har också valt en låt. Mm. Mm. Det är... Men jag gillar artisten Veronica Maggio. Jag tycker hon är riktigt bra. Och du har valt Fiender är tråkigt. Ja. Hennes röst är ju... Ja. Den är riktigt fin alltså. Fan, det är bra tryck här. Ja. Det här är någon sportvariant. Är ni bra på att köra bil? Ja. Kolla, kan du? Du har ingen körkort. När ska du ta körkort? Jag vet visst hur man kör bil. Jag är fan bra på att köra bil. Bara att jag... Vem kärra? Men fan, det här trycket, det är ju liksom... En väldigt fin bil och sköna säten. De här sportstolarna. Ja. Ja, men det här är ju typ en sån bil man skulle vilja ha. Hörrni, tack snälla. Ja, tack.